Jag får sån julfeeling när vi sitter här i friggemoden. Så jag känner att jag skulle vilja att vi skickar en riktigt god julhälsning. En god julhälsning till Älta Kulturknut. Ja, med denna musikaliska julhälsning vi ska göra så vill vi önska er alla en riktigt god jul och ett gott nytt år. Så får vi hoppas att 2021 blir ett coronafritt år. Jajamensan, det bestämmer vi att det blir. God jul till er allihopa. Ekon satt i baren, klaga på sin flickvän, friade från granen, tyckte det sa klick, men hon vill inga kottar ha, fast jag visar nötterna. Och den långa luna svansen. Ja, här kommer en snapsvisa som vi har lärt oss från självaste Magnus Härenstam. Jajamensan. Mm. Så här kan det ju låta när man har fått i sig lite för mycket. Och det vill vi ju självklart inte rekommendera så här i juletider. Hellre sjunga än att snapsa. Men det här är en stamgästvisa som den heter. Det brukar aldrig klicka att när på någon fest jag ska nobben dricka. Ros och sill. De andra i sjunga vill. De säger att jag förstör atmosfären, för då är de redan vid desserten för sent. Underbart. Sen har vi din dromedar. Ja, just det. Jag ska sälja min dromedar. Jag ska flytta till Norden. För vem kan leva ut i ett land där man ligger vid borden? Jag konverterar här nu på snabben. Jag vill ha akvavit till kebabben. Och inget miss, fyll upp min fis. Den är inte dum den här. Nej. Här har vi en julvisa. En julvisa vi tycker väldigt mycket om. Så vi hoppas att ni tycker om den också. Mm. Här får ni jul, jul, strålande jul. Söper hitta skor.
Och gott nytt år!